en plan. Det är Stefan Löfven, Anna Johansson, trafiklandstingsrådet Kristoffer Tamsons och kommunstyrelsens ordförande Karin Wang. Och det är stat, kommun och landsting. Och tillsammans med alla som är här på Odenplan tänkte jag att vi skulle göra en traditionell nedräkning från 10 till 0. Och tryck inte innan nu, kära vänner. Tryck på nollan. Är ni beredda, Stockholm? 10!